Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen. Och det här är Escape Close Call. Ingen aning vad det är. Köpte det på Steam redan. Nu under julen. Vi trycker på play. Lesson 1. Tutorials. Jag älskar ju tutorials. Vad? Play. Ja, okej. Okay. Tryck på lesson 1. Gud vad högt det blev. Jag sänkte precis ljudet. AD keys. Drive around. Drive around the first stage to pass this lesson. Okej. Okay. Styr jag där nere, eller? Nej, det var en filmklipp. Okej, vi har en bil. Vi kör. Det är jättehögt. Ursäkta mig, spelet. Någonting indie-spelmakare borde lära sig är hur gör man en vettig sänka ljudet-meny. Okej, jag ska lära mig svänga. Jag svänger. Akta huset. Aj, aj. Där. Kan jag backa? Nej, jag kan inte backa. Okej. Okay. Vad går spelet ut på? Undrar jag. 75%. Där. Alltså, du behöver inte så här lång tid för att lära sig svänga spelet. Jag lovar. Lesson 2. Close call. Narrowly crashing into an enemy. Jajamensan. Inga problem. Play. Nu har vi polis här. Där spräcktes någon. Okej. Okay. Hur ska jag kunna få close call? Wow! Där fick jag en close call. Men jag behöver 3 stycken för att klara mig. Wow. Alltså det är så här riktigt old school spel. Ah! Alltså ljudet är ju banalt. Mycket. Press the A button to perform a standoff. Okej. Okay. Men nu berättar inte ni på något sätt hur jag gör när jag har tänt bord och mus. Det skulle ni kanske göra. Short standoff. Q, E, F, G, R. Space varenda jag kom. Aha, det där. Gud vad jobbiga effekter. De velat vara lite där hit. Och det blir bara högre och högre ljudet. Jag blir tokig. Jag får spela spelet. Long standoff. Okej. Okay. Yes, yes. Det blir jättebra. Om jag trycker här. Så det här blir inte helt automat. Och så får vi en tredje här. Kan jag få spela spelet sen? Tack så mycket. Alltså, det är ju... New car unlocked. Ja, det är verkligen det jag har drömt över. Nu kan vi gå hem och spela spelet. Hoppas jag. Escape. Okej. Okay. Trapped. Okej, okay, det här var bilarna. Escape. Escape. Steer. Standoff. Jättebra. Run over zombie. Varför finns det zombies? Ja, jag ska överleva här helt enkelt. Wow. Och inte åka fast. Hur ser en zombie ut då? Eller jag vet ju hur en zombie ser ut. Men jag tänker mer. Hur ser zombie ut här? Breaking. Gas crank. Critical. Standoff. Okej. Okay. Jag hade inte hur mycket bränsle som helst. Jaha, sen då? Jag blev inte... Jag klarade mig inte där. Okej. Okay. Run over a zombie nästa. Jag måste hitta en zombie. Hallå? Jävlar vad lite tid jag hade på mig då. Zombie, hallå? Hur fan hittar jag zombieäven då? Gas tank critical. Ah, jo, det fattar jag. Men hur får jag ny... Jag måste kunna få ny... Gas? Nej, det får jag inte. Vad är det här för spel? De har inte haft någon plan. Men de har gjort det. Jag ska hitta en jävla zombie. Ser ni en zombie? Jag ser inga zombies. Det där är träd. Det är inte zombies.
Zombieline. Det där var inte så bra av mig. Men jag ser fortfarande inga zombies. Kan jag få en ny bana nu? Kanske. Use all power-ups. Alltså, jag förstår ingenting. Bye. Gas tank time. 200, okej? Okay? Fence breaker. Gud vad dyrt det var. Brains. Jaha, jag ska försöka samla pengar då. Hur skitar jag det här? Okej, okay, tryck på den. Use all power-ups. Kan jag få pengar av tutorial? I don't know. I don't know. Kan jag få pengar om jag... Det var en zombie, jaha, okej. Okay. Nu är det effekter överallt så man blir tokig. Det här spelet finns på Steam. Jag vet inte om jag rekommenderar just nu, för just nu så känns det väldigt värdelöst. Om jag ska vara ärlig, det är ofta. Men tydligen så har vi klarat det där, eller? Då ska vi se, då har vi 500 spänn. Jaha, nu då? Fick vi en ny bana då? Nej, escape eller tutorial? Varför får jag inte välja den här bilen då? Aha. Jag får en jävla glassbil om jag dödar zombies. Bridge level 20. Alltså hur mycket bilar finns det? Ah, ja. Vi har 500 spänn. Så är det här det går ut på? Vi gör så här. Nej, det där var ju sämst. Får jag pengar från här nu? 730, okej. Okay. Det är nötar, ett nötarspel. Nu vet inte jag vad jag tryckte på. Nu går tiden i alla fall. Väldigt udda. Han körde ju in i mig. Det var väldigt dåligt. Är det så... Är det här som är spelet? Kan inte ni krocka med varandra? Tydligen inte. Varför fortsätta? Jag vet inte. Jaha, titta. Jag får nya uppdrag där uppe. Det såg inte jag. Och det får jag mer skit för. Extra life, bonus combo. Nu ska vi se. Last for 20 seconds, okej? Okay? Det är inget problem. Jag måste ha fått massa för, va? 19-20, tack så mycket. Så, matador. Nu fick jag väl alla, eller? Fick jag 1000 spänn där nästan. Ja, vad trevligt. Vad trevligt. You can break hold of friends after at night by locking by ability at store, okej. Okay. Men det är ju inte jätte... Okej. Okay. Vi gör så här nu bara. Lång stand-up på 3 sekunder. Aj, sathård. Det värsta är att jag fortsätter spela. 1001, 1002. Så. Det var inte så svårt. Obtain 1000 points in one round. Run over 3 zombies. Go through a shortcut. Ja, men skaft. Okej, jag får nya missions hela tiden. Ska
vi få 1000 poäng här då. Oj, oj. Aj, det där var ju sämst. Jag såg det ju själv. Men Fikke, varför fortsätter du spela om ni inte tycker det är roligt? Jag vet inte. Jag sitter där fast i min spelbubbla. Det där borde jag få poäng för. Vad är en shortcut då? Hur mycket pengar har vi nu då? 3000. Om vi köper ett extra. Eller om vi, så här, easy combo, 1000. Vad innebär det? Det vet inte jag. Låser jag upp dem här för alltid nu? Är frågan. 3000 poäng in one. Det där var ju sämst. Jaha, sen. Jag wasted mina pengar. Okej. Det här spelet heter Escape Close Call. Spel aldrig det, för att det är jättekonstigt konstruerat. Men några zombies här, det vet inte jag. Alltså, jag blir mest arg på spelet. Jag kanske inte låter arg. Men det jag är inte glad om vi säger så. Vad tyckte ni? Lämna jättegärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej!